Posthuman etik kanske man kan definiera med en slags tvåstegs rörelse. Att å ena sidan sätta djur och växter och klimatförändringar i en etisk kontext som annars har varit liksom bara för folk och människor. Och å andra sidan då, det andra steget är att man sätter människor som har varit en del av kulturens domän och sätter in dem i det icke-mänskligaste domän. Ni gör människor till en del av ekologier, klimatförändringar och plastberg. Vi påverkar så otroligt mycket att vi är som vilken naturkraft som helst och vi behöver se oss själva som det. Plasten kan sättas in i det här etiska sammanhanget på så vis att det till exempel bidrar till den här skräpekonomin som vi har, en jättestor skräpekonomi där skräpet blir till pengar. Att det genererar helt enkelt, det finns vinning i detta. Och jag tänker på en annan aspekt i det här också. Som arkeolog så ser jag ju massor med spännande rester tillsammans med dig här. Vi såg alldeles nyss en rosa bandyboll. Vi ser en fender, det är lite plastpåsar. Och alla de här grejerna som finns här i mer eller mindre stora delar har ju kommit från olika produkter, processer, länder, råmaterialmarknader och allting sånt. Skräpet förflyttar sig. Tack för den, här får du tillbaka. Och vad som är skräp för någon är ju pengar för någon annan. För någon annan helt enkelt. Och sen kan man ju se också hur det här skräpet inte bara finns här och nu, utan det här kommer ju flytta sig framåt i tiden också och väva in inte bara vi människor som lever här nu, utan det kommer ju påverka framtida generationer också. Så på så sätt så kan man ju se det här som en jättekonstigt samlingsobjekt. Men då så kan man ju också så här fundera på hur vi är liksom inflätade med en lång rad olika generationer, både framåt och bakåt i tiden. Sånt som, på samma sätt som att den här sophögen är liksom en samling av massor med olika handlingar i massor med olika tider, så är vi också en sån här jättestort utspridd organism med massor med handlingar bakåt i tiden och framåt i tiden. Så att vi sträcker ut oss inte bara som liksom individer här och nu, utan vi sträcker ju ut oss med våra handlingar, allt som vi gör, allt som vi samlar på oss, allt som vi liksom slänger framåt i tiden. Och på så sätt så flätar vi in oss i de här framtida generationerna. Det är också så därför det är så viktigt hur vi tänker på saker och ting. Alltså vilka ord vi använder för att beskriva verkligheten nu. För att det blir ju handling av det. Så som vi går omkring och tänker på saker och ting, så kommer vi ju att göra. Därför behövs det ju också nya sätt att tänka på saker och ting. Nya ord och nya begrepp. För den här intensifieringen av metabolism och omvandling som vi ändå genomlever just nu. Där allting blir så mycket mer intensivt. Alltså, vi samlar så mycket mer plast, vi tillverkar så mycket mer bilar än för bara 10 år sedan. Just nu liksom, så är det en sån intensifiering av allting.